I Sverige betalar vi moms på alla varor och tjänster. Det är en skatt som läggs på priset. Priset i affärer är nästan alltid inklusiv på moms om du är inte eget företagare. Okej, här är formel för att få pris med moms. Pris utan moms adderar med påslagsmoms. Lika med pris med moms. Men om man har moms redan tar man avdragsmoms då. Pris utan moms. Okej. Påslagsmomsen är 25% på kläder. Hur många procent är då avdragsmomsen? Jag ska utnyttja den här förändringsfaktor är lika med nytt värde genom gammalt värde. Och det nytt värde är hela tiden nu, alltså 100%. Så här, och till exempel har vi förändringsfaktor, det är påslag, det betyder 1,25 är lika med en hel, alltså 100% genom gammalt värde, jag kallar den för x. Det finns andra sätt att göra det här säkert, men jag gör på det här sättet. Så har vi 1,25x är lika med 1. Dividerar båda med 1,25. 1,25. Så får vi x är lika med. Om vi dividerar den. Där kom in i räknaren. 1 dividerar med 1,25. Då är det 0,80 är vår gammalt värde. Det betyder för att komma upp till 100% så då har man dragit ut 20%. Så har vi 1 subtraherar 0,8. Det är 0,2. Så avdragsmomsen är lika med 0,2 eller 20%. Och vi gör likadana med B. Så har vi 1,1x är lika med 1 genom 1,12. Jag gör det direkt här. Som vi har gjort här. Då har vi. Kanske inte går. Det är inte så bra att göra det. Okej. Okay. Jag gör det från början. Så förändringsfaktor är 1,12 denna gången är lika med 1 genom x. Multiplicerar båda med x. Så har vi 1 är lika med 1,12x. Dividerar med 1,12. Så får vi x är lika med. 1 dividerar med 1,12. Så får vi 0,89 där då. Cirka 0,89. Så vi har 1 subtraherar 0,89. Då avdragsmomsen är 0,11. Så avdragsmomsen. Är lika med 11%. Nu vet vi här är avdragsmomsen är 5,66% på böcker. Hur många procent är då påslagsmomsen på böcker? Då gör vi exakt samma. Så har vi 0,0566. Och det är 1 subtraherar med 0,566. Nej, 0,0566. Det är 0,9434. Det betyder att min förändringsfaktor är 0,9434. Så 0,9434 är lika med 1, alltså nu är 100% och sen det gamla värdet vi kallar för x. Så om vi multiplicerar båda led med x
Så får vi x som 1 i högerled. Så har vi 0,9434x. Dividerar vi båda led med 0,9434. 0,9434. Så har vi x är lika med. Om vi kan ta fram vår miniräknare. 1 dividerar med 0,9434. Då ser du att det kan 1,059995 där. Så jag skriver 1,06. Så har vi 1,06, så drar jag med 1, så har vi 0,6 här där, 6%. Så påslagsmomsen moms är lika med 6%.